I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. O Gud, du som har skapat världen och allt den rymmer, du som är Herre över himmel och jord, bor inte i tempel som är byggda av människohand. Himlarnas himmel rymmer dig inte. Du är här, inte långt borta från någon av oss. I dig är det som vi lever och rör oss och är till. Med jordens alla folk i alla tider tackar, lovar, ber och bekänner vi. Gud, jag är delaktig i världens synd och bekänner nu inför dig den synd jag bär ansvar för. Förlåt mig i Jesu Kristi namn. Och till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag, du är förlåten. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. O Gud, tack för att allt ryms i din kärlek.
för att du på nytt ger liv och mod att växa och låter din barmhärtighet bo i oss. I Jesu namn. Amen. Dagens textläsning kommer från Lukas evangeliets 14 kapitel, verserna 15-24. En av gästerna vid måltiden sa till Jesus: "Salig den som får vara med om måltiden i Guds rike." Jesus svarade: "En man skulle ha fest och bjöd många gäster. När festen skulle börja skickade han sin tjänare att säga till de inbjudna: "Välkomna, allt är färdigt." Men alla hade de någon ursäkt att komma med. En lät hälsa: "Jag har köpt en åker och är tvungen att gå och se på den. Förlåt att jag inte kan komma." En annan sa: "Jag har köpt 5 par oxar och måste ut och se vad de går för. Förlåt att jag inte kan komma." En tredje sa: "Jag har just gift mig, så jag kan inte komma." När tjänaren kom tillbaka och berättade detta greps hans herre av vrede och sa: "Gå genast ut på gator och gränder i staden och hämta hit alla fattiga och krymplingar och blinda och lytta." Och tjänaren sa: "Herre, jag har gjort som du befallde, men ännu finns det plats." Då sa mannen till sin tjänare: "Gå ut på vägarna och stigarna och se till att folk kommer hit så att mitt hus blir fullt. Jag säger er att ingen av alla de som först blev bjudna ska få vara med på min fest." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Detta är den dag som är vår. Låt oss leva för att glada. Detta är den dag som är vår. Låt oss leva.
Vad är väl en bal på slottet, undrar Askungen. Nåja, den kan ju vara trist och långtråkig. Eller alldeles, alldeles underbar. Jag tänker att vi är många askungar som har stått i tornet med en glasartad längtande blick. Stått där på avstånd och gjort tappra försök att hantera besvikelsen över att det inte alls blev som vi hade tänkt oss. Vi har stått där och hållit tillbaka tårarna och med en klen ursäkt försökt säga till oss själva att det skulle nog ändå inte ha blivit så bra. Djupt medvetna om att allt vi håller på med det är att vi ljuger för oss själva. Vi försöker bara överleva. Den som har stått i det där tornet många gånger och inte räddats av kreativa möss eller välsjungande fåglar vet att självföraktet lurar runt dörren. Vad är det för fel på mig? Varför har jag inte det där som gör att jag självklart glider in på festen och känner mig bekväm? Varför blir jag inte bjuden så ofta? Duger jag som människa? Det finns ju ett fåtal människor, och jag vill nog ändå påstå att de är ganska få, som vandrar genom livet märkligt opåverkade av den här typen av tankar. De där som är utrustade med en självkänsla som man bara kan avundas. Andra ägnar dag och natt åt att odla sitt varumärke och sin självkänsla och försöker hålla ifrån sig tanken om att jag är nog inte fullt lika viktig som jag försöker intala mig. Vem är det som Jesus tilltalar den här middagen? För de sitter på middag en sabbatskväll. Ja, jag tänker att liknelsen är i första hand riktad till de där som känner sig självklart inbjudna och som gärna berättar och vet hur de kan bidra till att festen blir riktigt, riktigt lyckad. Ja, men välkomna då, säger Jesus till dem som nog också sitter alldeles bredvid honom. Allt är fixat, kliv på. Men jag ska bara, svarar Alfons Åbergs pappa. Måste jag verkligen bestämma mig här och nu? Svarar den självsäkre och trycker på kanske-knappen på den digitala inbjudan. En vet ju aldrig. Det skulle ju kunna komma en lite roligare festinbjudan om jag väntar lite. Och en tredje ser den där inbjudan i Facebookflödet och svarar glatt, intresserad. Men i ärlighetens namn så har vi kanske inte tid. Askungen i sitt solkiga förkläde, hon hör att någon ropar, men är rätt säker på att den som ropar om att det är fest på gång riktar den där inbjudan till halvsystrarna. För inte skulle väl hon få gå på bal? Som sagt, den liknelse som Jesus berättar ikväll för oss, den har sitt sammanhang i ett sabbatsmåltid där Jesus är noga påpassad. Några försöker sätta dit honom. Andra är kanske bara nyfikna. Men det hindrar ändå inte Jesus att berätta en liknelse som säger, oavsett vem du är, häng på, välkommen. Men just där och då så blir det ju lite krångligt för de som sitter bredvid honom. För vad händer om de skulle kliva över tröskeln och följa med och se? Och bli en Jesu lärjunge? Passar det sig verkligen? Tänker att tanken var otroligt utmanande för de som satt bredvid honom runt bordet.
Några skulle vara tvungna att ge upp sitt anseende. Riskera prestigeförluster, men också relationer till viktiga människor. Nästan alla av Jesu liknelser är riktade till den här typen av människor. Det vill säga de mäktiga i Jerusalem. Och de förstod vart udden var riktad. Att de avkrävdes någon form av ställningstagande. Men för åhörarna bortom det stängda rummet, de som inte var där, de som likt Askungen verkligen aldrig trodde att inbjudan var till dem, så är budskapet precis så radikalt som vi hör. Du är inbjuden. Ja, särskilt du som aldrig vågar klicka på intresserad eller sällan får någon inbjudan överhuvudtaget. Vilka är då vi som är här ikväll? Ja, de flesta av oss här hör ju inte till de mest utsatta i samhället. Vi har svarat ja på den här inbjudan och vi äger alla kläder tillräckligt fina som vi gör att vi känner oss inbjudna och vågar kliva över kyrktröskeln. Men det är ju inte detsamma som att säga att vi med självklarhet känner oss trygga och säkra i de sammanhang där vi är. För i verkliga livet så är det ju inte så lätt att göra skillnad på den säkra och den osäkra. Det finns sammanhang där jag är självklar och det finns andra sammanhang där jag känner mig otroligt felplacerad. Men desto viktigare då, tänker jag, att vi som kyrka och särskilt vi som är anställda gör vad vi kan för att vår gemenskap ska dofta av himmelriket. Idag har vi två, ja, ni har ju jobbat ett tag, nya musiker och en pedagog på väg in i tjänst i kyrkan. Och vi är ju otroligt glada att ni tar er an det här uppdraget. Och vi är flera stycken här som ju redan är i tjänst i kyrkan. Med det här fantastiska uppdraget att berätta om ett gudsrike som är öppet för alla. Och att få lov att skapa sammanhang i kören eller i de grupper av människor som jag möter. Där jag får lov att känna mig trygg. Där jag får växa som människa och hitta ett sammanhang där jag känner att ja, just det, här hör jag hemma. Här är det självklart. Och ju fler sådana sammanhang vi kan skapa, desto lättare blir det att andas som människa. Och desto bättre samhälle får vi. Det är ju ingen enkel uppgift. Det vet var och en som har försökt. Men det gör ju inte saken liksom mindre angelägen. Det hör till kyrkans uppgift att vittna om Guds rike. Att ge människor smak för himmelriket. Att vara lika generös i sin inbjudan som Gud är. Och likt Jesus ha ett särskilt öga för den som inte tror sig vara inbjuden. För den som inte tror sig ha något att bidra med. Thank you.
Vi ber tillsammans. Tack Gud för din omsorg om skapelsen. Tack Gud för din omsorg om oss alla och de miljöer vi verkar i. Tack Gud för att du älskar oss och vill använda oss. Inte för vad vi har presterat eller gjort, utan just för att vi är. Gud, du kallar oss att vara medarbetare i ditt rike. Gud, du vill använda oss till att göra denna värld mer kärleksfull och mer upprättande. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi tackar för denna världen och allt vad den innehåller. För alla glada skratt, för alla goda möten, för hela den vackra natur som omger oss med spirande liv. Men vi vet också att allt inte är livfullt. Vi ber för den situation som vi lever i, för de som på olika sätt drabbats av pandemins effekter. Tack för forskning, vård och vaccin. Vi ber för alla som lever i ensamhet och utanförskap. För alla som lever i rädsla och hunger. Vi ber, använd oss Gud och hjälp oss att hjälpa varandra. Att lindra ensamhet. Att ge ett leende där rädslan har tagit över. Att visa varandra kärlek. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Idag ber vi särskilt för de nyutbildade kyrkomusiker och församlingspedagoger som kommer att verka i församlingar här i Göteborgs stift. Vi ber för församlingspedagogen Steit Lycke. Tack Gud att du kallar honom som medarbetare och församlingspedagog i din kyrka här i Göteborgs stift. Låt honom bli till inspiration och glädje bland människor han möter i den församling han arbetar i. Låt honom med hjälp av kreativitet, närvaro, inspiration och ett öppet sinne hjälpa andra med andra att utforska och växa i tro och liv. Vi ber för kyrkomusikerna Cecilia Odenman, Linda Pajerl och Sara Turesson och Steven Craig som inte hade möjlighet att vara här idag. Tack Gud att du kallar dem som medarbetare och kyrkomusiker i din kyrka. Låt dem bli till inspiration och glädje bland människorna de möter i församlingarna som de arbetar i. Låt dem med hjälp av kreativitet, musik, närvaro och ett öppet sinne utveckla, inspirera och skapa lust hos människor till växande i tro och liv. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för oss alla. Ge oss öppna hjärtan, öppna öron och öppna ögon till att se varandra och se oss själva.
vara oss nära och använd oss i din skapelse till att vara stöd och glädje för många i vårt uppdrag att göra denna världen till en lite bättre plats att vara i. Amen. Thank you.
era hjärtan till Gud. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ner från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Jag välsignar dig, du allt levandes skapare. Välsignar dig, du Herre, över rymd och tid. Välsignad är du, alltings ursprung och mål. Du är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus som du sänt att tjäna och ge liv, att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död. I sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag du bestämt. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor och låt oss som får del av hans kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt. Skänk oss genom Jesu Kristi kraft en fred vi inte själva kan skapa. Han är din son, här i vår mitt, den nya människan, vår framtid och vårt hopp.
Genom honom välsignar vi dig. I din helige ande vill vi prisa ditt namn idag och alla dagar, från evighet till evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Alla får del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Då är vi alla inbjudna till himmelrikets måltid som har landat just i denna kyrka idag. Med himmelsk sång dessutom, eller här. Man är välkommen fram. Jag doppar vinet och så får man ta emot bröd och vin. Och vill man inte så stannar man kvar i bänken såklart. Det är också ett sätt att vara delaktig och be och lyssna. Välkommen den som vill.
och blod för dig utgjutet. Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Hans kropp och blod ska bevara oss till evigt liv. Och vi går i Herrens frid och ber tillsammans. Vi tackar dig, Jesus, som har kommit till oss och gett dig åt oss. Vi har tagit emot dig och du är oss närmare än vårt eget hjärta. Nu ber vi stanna kvar i oss så att vi alltid kan vara med dig och bli som du. Amen.
men det är ju magiskt att få sjunga tillsammans, va? Ja, härligt att det blev lite ändrade smittläge så att vi kunde vara här allihopa. Några är ju med hemifrån, men många av oss kan vara här och det är ju fantastiskt. Ja, men välkomna fram. Några har ju slitit hårt under några år. Och State får den första boken, ni får samma bok. Och det är en liten bönbok. Jag tänker att det är en bra gåva. Ska man hålla i längden och ge och ge och ge? För det är så när man jobbar i kyrkan. Man finns ofta till för andra och så ska det vara. Men någonstans måste man bottna i sig själv och minnas var kallelsen kom ifrån. Och då är bönen en bra hjälp. Och kanske också att låna andras böner. Den här boken är rik. Det är min bönbok, men det finns många andra. Men tack för att du tar dig an uppgiften som församlingspedagog, State. Och State jobbar i Johanneskyrkan. Och så är det Linda. Och då har vi en musiker som får tjäna Gud med de gåvor som du har. Och tack för att du tar dig an det uppdraget. Och då så glömde jag var du jobbar. I Björkekär. I Örgrytepastorat. Lycka till. Och då har vi Cecilia. Och då får du också säga var du jobbar. I Borås. I Borås. Hon har lämnat stiftet. Men det är en ganska tät trafik däremellan kan jag säga. Så att nästa på söndag så har vi en boråsare som blir diakon i Göteborgs stift. Så vi har ett ganska gott liksom, samarbete över gränserna. Eller hur? Så hälsa Åke och Fredrik och alla i Borås. Och tack för att du också tjänar vår kyrka. Som trots allt både är nationell men faktiskt också världsvid. Och så har vi också att säga tack till Marie som är rekryteringsansvarig för pedagoger och som ju därför då också har följt State för det arbete som du gör. Ulrika Melin Lasson som är den som finns till för musiker som söker sin väg genom utbildningen. Tack för allt er arbete. För, ja, härligt. Ulrika sa, ja men nu finns det de som jag har följt hela vägen. Och visst är det en god känsla. Och tack kören för att ni är här idag. Och Mikael såklart. Och ni andra som har ägnat denna dag åt att... Ja, precis. Då får du säga. Det kanske är bättre att ni bjuder in till det. Så går jag och hämtar de här sakerna som biskopar ska på sig. Det brukar ju vara så, nu ska vi se om vi kan få ljud här. Det brukar ju vara så att det brukar vara en middag hos biskopen för de nya utexaminerade. Men eftersom det är som det är så blir det mycket bättre. För att det blir att vi alla får delta på ett mingel utanför kyrkan här. Så varmt välkomna att inte rusa hem nu. Utan stanna kvar så får man sig ett glas cider och lite klämmacka och lite frukt. Och vi har mycket, så det finns gott om det. Så varmt välkomna och stanna kvar. Vi ses utanför kyrkan sen igen. Och ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn.